Vi var på träningsläger i Portugal. Vi bodde i ett väldigt högt hus. Jag tror vid 10-20 våningen någonstans. Och så kom jag in i ditt rum. Du delade rum med någon annan. Så låg du och läste en bok. Jag har aldrig sett dig läsa en bok innan. Så låg du och läste. Och sen plötsligt bara ställer du upp. Och så tar du den här boken. Och så är fönstret öppet. Så slänger du den ut. Det var en jävla bok. Och så slänger du ut den. Och det glömmer jag aldrig. När vi kastar våra tomma glas finns det alltid någon med hjärtat kvar. Äntligen är det matchdags igen. Nu är det IF Göteborg tar emot Helsingborg. Nu laddar vi. Och vi glömmer aldrig änglarna. Ha det gött! Ha det gött! Ha det gött, Glenn! Göteborg! Åh, vad säger man? Hemma, änglarna, Håkan, läppstiftet, Avenyn och såklart Nya Ullevi och Gamla Ullevi. Ända sedan barnsben har jag blivit lärd att bli blåvitt då. Så det är, farsan är blåvitt där, hela släkten är blåvitt. Så det blev så. Vad är det bästa minnet så här långt som du har av blåvitt? När de vann SM-guld 2007, då var jag 5 år. Jag minns den matchen än idag. Hade du någon favorit då eller? Ja, Hussein. Din son var ju en bra favorit. Han gjorde lite mer mål än vad jag gjorde. Nej, det vet jag inte. Jo, det gjorde han. Men du är bättre på skämt. Ja, det kan jag säga. Blåvitt borde vara Sveriges största förening. Då, nu och för alltid. Personligen anser jag att IFK Göteborg var som starkast på 80-talet. När vi plockade hem trofé efter trofé. Förutom att jag själv bidrog med mitt så hade vi stor hjälp av Gud. Eller Torbjörn Nilsson, hallå, som Gud själv vill kalla sig. Heja Blåvitt! Hur känner du för ditt smeknamn, Gud? Det är ju roligt på sitt sätt, men det kan kännas lite skämmigt. Men det ska ju vara tvärtom, för ja. Du var ju det. Ja. Alltså, hur fan skulle vi vunnit allt det där utan dig? Det hade ju aldrig funkat. Så det är bara att ta åt sig. Uppväxt i en bruksort, vet du. Då ska man inte tro att man är något. Att man ska inte kaxa till sig. Nej, då bort den. Vad är du mest stolt över liksom, i din egen fotbollskarriär? Vad är det som sticker ut lite grann? Ja, det fick jag göra med dig. Och det var ju att vi vann UEFA-cupen som första svenska klubblag och vinna en europeisk cup. Det är ju helt otroligt att vi gick och vann hela skiten där. Det finns ju inte på världskartan liksom. Det var ju att vi tränade 5 pass i veckan och jobbade. Men det var också en slags trygghet för oss spelare. Att vi hade ju jag vet, man gick ju till jobbet. Alltså, jobbade 1:30, finaldagen mot Hamburg på Ullevi. Ja. 1:30, ja. Och sen åkte man till kamratgården. Ja. Det är helt otroligt. Så här många år efter, jag tänkte på vad Svennis, vilken betydelse för den här gruppen, hur vi utvecklades. Mm. Det var aldrig några hinder. Nej, jag glömmer aldrig när han sa det. Glenn, du ska göra inget annat än spela tufft, tackla, nicka undan bollen. Ja. Försök inte göra några snygga passningar, för du är inte bra på det. Gör inte det. Och Torbjörn, dribbla bara. Tommy, kom runt på kanten, slå inlägg, ja. Så ger det folk där inne. Kör det bara. Ja. Inget annat. Nej. Och får man ut 100% av varje gubbe då, ja. Så blir det ju så bra. Och enkelt det kan låta det. Ja, men så var det ju. Det var nära. Den kan ta nästa gång. Kom igen, gubbe. Den är ju grym, du satte den. Du är nästan över bollen. Då är jag bra! Skit bra! Varför blir det blåvitt för dig, Maga? Det var så här att blåvitt var ute i Europa och spelade. Och så behövde de lite hjälp. Och då gick jag dit och hjälpte dem. Och där blev jag kvar. Okej. Okay. En bra klubb. Och du då? Varför blir det för dig, blåvitt? Nej, jag följde med pappa en gång när jag var liten. Och sen var det typ kört. Det blir så ofta med blåvitt, ja. Ha det gött! Nu ska jag inte sitta här och vara dum, men det är jag inte, för det är fakta. Vi visste att vi hade dig där uppe, och om det är tajta matcher eller om det är villig grund eller om det är något som går emot, så har vi den gubben där uppe och han kan fan avgöra själv. Vi behöver göra någonting, ge han bollen så fixar han det. Så kände man alltså. Det var så, det är inte för att du sitter här. Nej. Så var det fan, Tommy. Ja, det är roligt. Ja, så tänkte inte jag. Jag tänkte bara vara roligt att spela. Ja. Den var ju helröten. Du får ju hoppa. Det går ju inte bara att
skötta. Det var sämre. Lägg ner. Ha det gött, Göteborg! Du fick ju liksom äran att avgöra den här matchen i Hamburg, 3-0-matchen. Du gjorde ju ett mål solo från halva plan och så fixade du straffen till 3-0. Så, hur kändes det? Jag tror att hela laget var i någon slags flow. Vi bara spelade. Och jag kommer ihåg, jag tänkte aldrig på slutsignalen. Jag kommer ihåg när vi fick straff, när de fällde mig där. Så blev jag förbannad, för jag hade en tanke att jag skulle dribbla av målvakten. Nu har bara målvakten kvar, så fällde den jäkeln mig, så vi får straff. Men nej, det hade varit roligt att förnedra tyskarna där. Det är alltid gött att förnedra. Nej, så får man säga. Nej, men det laget, några i det laget, hade vi inte mycket till övers för. Nej. Ödmjuka killar. Nej. Hieronymus. Manfred Kals, Paul Strubers, Felix Magath, vilka jävla grisar. Ja, Stein, målvakten. Uli Stein, ja. Snickigt svin. Ja, jag står för det idag. Alltså. Jag tyckte de var odrägliga. Alltså. Ja, de var lite för kaxiga på något sätt. Och det gör att man lyfter själv också lite. Ja. De jävlarna ska ha det. Ja. När vi vann 87 då, mot Dundee, andra gången i FA-cupen, då hade du slutat spela ju. Ja, jag vet. Jag så här efteråt ångrar, men jag fick såna här konstiga grejer för mig ibland. Nu ska jag öppna restaurang, för jag hade ju ingen liksom yrkesutbildning. Jag var tvungen att göra någonting, och så fanns det möjlighet att öppna restaurang ihop med en kollega. Jag hade tyckt jag hade gjort allt inom fotbollen som gick att göra. Det fanns inga nya mål. Så att när ni vann i Dundee där, så stod jag och stekte pyttepanna. Och då kan jag ju säga att då ångrar jag mig lite. Det måste jag erkänna. Att jag inte var i Skottland. Så, tack så mycket, unge. Varsågod, tack så bra. Heja Blåvitt, nu jävlar!